Ataja ampuu ja Lahti tekee oman maalin. Ataja ampuu hyvin. Siirtyy 3-4 johtoon ajassa 55-30. Tässä pelataan Ataja ja siellä ensin osuu Jääskeläisen sormiin, sen jälkeen Lahden. Expo revanscherar sig för den missen i tidigare anfall. Man vinner bollen återigen. Heta dueller, lite smågrinigt där ute på plan. Så känns det givetvis extra skönt för Sebastian Thorberg. Ja, precis, så de får inte riktigt kläm på spelet. Bra gjort av Burman, det kommer nästa läge för K! Expo till Oskar Fordelius som inte får iväg skottet, ska spela hem bollen till Sand längs vänsterkanten, skjuter han själv. Hänen keskinen laukoo päin happea pelaaja. Koski menettää pallon. Minkkinen ampuu ja Matti Minkkinen naulaa pallon alakuun. Det bästa man kan få av Omar Aldib. Snabba fötter, bra teknik. Nilsen mot Barsjö. Han är så stark, Nilsen. Han får ner Barsjö. Och så rullar han in den, eller lyfter han. Han är så stark. Katsotaan mitä tästä liminkalaiset aikovat ja Eiskaselle todennäköisesti vetopaikka. Eiskaselle se vetopaikka tulee! Ja Mika Eiskanen täräyttää taululle lukemiksi 1-1. Joko siinä tulee nopea maali, tulee Vilenius Hämäläinen! Ja toi on kyllä harjoiteltu kuvio. Siinä nukutaan kyllä eittämättä ja sitten siellä Järvinen jotain vielä kyselee, että mikä siinä oikein on, mutta sen verran nopeasti kyllä tällä kertaa pallo liikkuu ja katsokaa. Klassinen peruuttelu siellä. Koski. Ja Pelto arvomaalin edustalta pääsee kaksikin kertaa yrittämään. Koski. Ja Pelto arvomaalin. Letar. Vallentun tillbaka till Weissback tänkte jag säga. Den nästa som istället. Skott i mål. Daniel Vallentun. 5-4. Väntade. Och det gjorde man uppenbarligen rätt i. För det där är ett... Dock inte ända fram till Hjelm som passar för mål. Fram till Hjelm som fast. Joka tapauksessa Voikkala pallon pääsee Grietsitis kaukaa toimitus, Hasu ei näe. Ja siitä tulee hieno maali edustalta. Werneri Tuonanen nostaa FPC:n tasoihin 1-1 tilanne taululle. 5.42 on pelattu. 42 sekuntia tuo FPV johtomaalin jälkeen. FPC kuittaa maan. Har spelat 4 matcher. Här kommer Indiana Kjellbris och så nytt läge här och då är det 1-0 AIK. Alex Indiana Kjellbris. Kommer Indiana Kjellbris och så nytt läge här. Tarenius, sen är Malmgren bort till sidan. Ja, där fanns Malmqvist in och så är det ett mål! Tarenius, sen är Malmgren bort till sidan. Ja, där fanns Malmqvist in och så är det ett... Härnegran spelar och då är det Åström. Det är 2-1 AIK.
Larsson som inte får den bollen med sig. Det kommer Hjelm igen. Nytt läge. Och så är det bra läge och mål. Det kommer Hjelm igen. Nytt läge. Och så är det bra. Nyt vuorostaan Salmi jätettiin pois. Heiska pääsee kehiin. Mäkinen, Rantala, Joonasson, Mikko Laakso ja Mikko Joonasson. Siinä lähdettiin 3 syvältä karvaamaan ja sieltä tultiin kyllä ohi.